looking, kissing when I really get to clicking, but I'm looking for a sister too, but I can win the kissing. If you want some never night, just let me know. Ny vecka, ny vlogg. Idag, ja, ny vecka, det är fredag redan. Jag ska köra intervaller och Fredrik Huset har då herretränarna i landslaget kommer hit, och han har även med sig Daniel Rickardsson som var sugen på att köra, så att det blir bra sparring under dagens träningspass då. Jag tänker köra tröskelskate. Kul att få lite sällskap. Så ja, de borde vara här nu, så att jag ska väl be mig ut. Ja, jag sa att Klövsjö var årets by en gång i tiden. Nej, inte det, att det var fint. Ja, det också. Ja, det var jättefint här nu. Kanske kan flytta hit. Ja. Smaka upp ett hus här. Ja. Nej, men det var fint. Det var här. Det är till och med vinter här. Vad är tur med vägen då? Det är så bra. Trevligt. Mm. Nu är vi klara. Fick äran att hänga med den här grabben, så det var kul. Ja, vad har ni gjort idag då? 2 gånger backen, 12 minuter tog de. Sen har vi kört 2 gånger till med 40-20. Ja, exakt. Vi körde backen 2 gånger till, fast 40-20 då. 40 hårt och 20 vila. Ja, vart är vi då? Klövsjötoppen, mellan Åsarna och Klövsjö. Fint. Ute på eftermiddagspass, löpningen och en halvtimme. Det var känt segt här i veckan. Jag har fått korta ner många träningspass, men idag på intervallerna kändes det väl helt okej faktiskt. Så det var skönt ändå. Vi körde som sagt i Klövsjöberget, vi körde backen 4 gånger då. 2 gånger bara konstant fart. Backen tar 12 minuter ungefär, och sen de andra 2 intervallerna, då körde vi 40-20 då. Så ja, det var fint. Kul att Anna dök upp också. Så nu ska jag som sagt så nu ska jag bara jogga på lite lugnt här, och imorgon ska jag in till Östersund. Ska bli fotograferade åt några reklambilder för landslaget då. Så det blir bra. Så, känns det bra? Ja. Det är skönt. Ja, så lite helgfin. Ja, det är lördag då. Ja, lördagsfin. Ja, visst. Det är första gången du blir sminkad. Ja, det tror jag. Är det? Mm. Kanske kan börja göra det här hemma också. Inför varje vlogg så man ser bra ut. Ja, just det. Ja. Behövs ju inte så mycket, vet du. Lite... Vad är det där då? Det här kallas för puder. Puder, okej. Och sen finns det något som heter foundation. Om du vill ha det i rinnande form. Aha. Så vi kan ha en sån här liten sminkkurs. Vi kan ha en sminkkurs. Du och jag. Vad är den där pennan då? Var ska jag ha den? Ögonbryna, men det känner jag att jag kanske ska hoppa lite på dig då. Jag är sugen att få markerade ögonbryn. Den här vill jag ha också. Ja, just det. Lite rouge kallas det för. Ja. Så att du känner att du blir liksom lite... Blir jag brunare av den här nu? Ja, du får lite jämnare hy. Skulle du vilja bli brun på köpet? Nej, jag är brun. Ja, du är så brun och fin alltså. Trevligt. Det här har vi så att det inte ska blänka så mycket i kameran då. Mm. Perfekt. Så. Någon som vill sponsra med smink kan höra av sig här. Ja. Lovar att ha det då varje gång innan du bloggar. Spelar in. Absolut. Sådär. Men ta lite. Det roar. Vad är det? Nu börjar jag bli lite nervös här, tror jag. Ja, nu vart jag lite nervös. Så. Mm. Perfekt. Inte fint. Nu är vi redo. Får du vara rätta till massan bara. Nu ska vi ta bild. Ja. Vi börjar med att ta den här utan någon nummerlapp. Vad gör ni, Jens? Går det bra? Ja, jag tror det. Måste se om man fastnar på mig. Nu kör vi den glada, varma, härliga välkomna på Volkswagen Cup. Och så kör vi den här high five också. Det är kul att åka cup. Kom igen. Alla ungdomar. Hur gick det där då? Nej, men det gick väl bra. Man är väl så fotogenetisk. Nej, som mig eller? Nej, det var väl Jens som var den bästa av oss. Ja. Nu är vi klar, det gick snabbt och smidigt. Ja, det är bra. Nej, men det gick bra. Hur tyckte du det var, Jens? Det gick skitbra. Mm. Men du är så bekväm, på kameran, det ser man ju. Du är ju van. Jag är bara van rörligt, som nu. Ja, en annan är inte van, en annan blir ju så nervös så fort kameran kommer fram. Yeah. Men Jens dras ju till den, så att det är ju... Vad gör du? Jag letar min vatten. Sponsrad eller? Nej, jag täcker som man ser det. Jaha. Vad har vi gjort idag då? Bästa intervjun för övrigt. Du måste ju filma liggande. Ja, såklart. För det här ska ju vara på widescreen. Amatörer. Hur känns det? Det känns bra. Mm. Ja, det var lite fotografering för skivförbundet då, så ja. Har vi den där som gick nu? Ja, okay. Så det gick ju bra. Mm. Kan du utveckla? Ja, vi tog lite hoppbilder, lite glada bilder, fightingbilder och ja. Så, det... så nu känner du dig hoppfull inför vintern? Haha, ja. Det kan man säga. Ja. Ja, men det drar igång med en månad va? Eller vänta, drygt en månad. Nej, vad är det nu? Det är 5 oktober. 2 månader typ. 1,5 månad. Ja. 1,5 månad blir det. Ja. Ja. Nej, men det blir bra. Det blir bra. Det blir kul. Kul som är väl en favorit va? Nej. Nej, det är min favorit. Det är min mitt hatställe. Men... Nej, men Krusen blir jättebra. Det är mycket tomtar, det är snö, konstnär. Oj! Nu håller jag på att rigga ner studion som vi har fått i. Jag fick bara ha ja. Ja, nej men tack. Riggande. Just det. Vad tack. Gör du? Ja, tack för nu, Östersund. Ja, tack. Ja, idag är det måndag. Jag är inne i Östersund. Jag ska köra maxtest. I fjol pratade jag om att jag hellre kör de här 5x5 minuterna för att kolla om man har blivit bättre. Och det står jag för fortfarande. Men nu var det... jag tror det var 2 år sedan sist jag gjorde ett maxtest. Så nu vill jag göra det bara för att... Ja, intressant. Jag tycker fortfarande de här intervallerna där man kör 5x5 minuter är bättre om man vill ta reda på om man har... blivit bättre helt enkelt. Men det kan vara kul att kolla lite värden och sådär så att... Jag ska göra det idag, så nu sitter jag här och ska gå in och göra med ordning. Mycket bra! Det här har du! Nu ska vi igenom det här! Mycket bra Jens! Jajamensan! Det gäller att hålla fortsatt bra skidåkning Jens! Nu grillar du dem Jens! Härligt Jens! Ja! Kom igen! Så ja! Har du höjning om 3, 2, 1? Ja, den svarar vi på Jens! Jajamän, håll i! Bra jobb Burman! Jajamän! Jobba! Härligt! Grymt jobb! Fortsätt jobba! är riktigt bra det här. Kom igen Jens! Kom igen! Såja! Fortsätt åka bra skidor! Kom igen Jens! Jobba, jobba, jobba! Ja! Bra Jens! Fortsätt åk! Kom igen! Bra! Bra Jens! Härligt! Då så, är vi klar. Det här gick riktigt bra ändå. Ja, man ska hålla sig kvar på bandet så länge som möjligt. Ja, lutningen och hastigheten ökar då hela tiden, varje minut. Så man ska bita sig kvar så länge som möjligt. Jag hade lite förbättrade värden så det var trevligt. Så måndag idag, avsluta loggen här då. Ska på någon byggaffär först och köpa en bänkskiva till kommoden i badrummet. Så det är vad jag ska göra nu då innan jag får hem. Men denna vlogg är slut här då, så som vanligt så hörs vi nästa vecka igen. Och glöm inte att prenumerera och gilla videon. Så bli glad ser du. Så syns nästa vecka. Hej då.